målet är att sprida budskapet om att det är oerhört viktigt med den biologiska mångfalden. Och vi, över hela världen nu faktiskt, så är man ju oroad över just det, att den biologiska mångfalden minskar. Och då vill vi med, i Sverige här då, med svenska djur, svenska arter som ingång, beröra de här större frågorna, som till exempel den biologiska mångfalden. Den är ju hotad i Sverige också på olika sätt. Och det är därför vi har delat in de arter vi har valt ut här i vinnare och förlorare, även om det inte alltid är solklart om en art är en vinnare eller förlorare. Så att Naturfotograferna som förening föddes på 60-talet för 60 år sedan. Så att om man gör den här utställningen om 60 år, så är det lite kanske en annan uppsättning vinnare och förlorare. Absolut. Det är nästan säkert att det är så. Jag och en vän var och dök med gråsälar, vilket vi har gjort under 3 års tid, sommartid. Och det är någonting jag verkligen kan rekommendera, för att de är fantastiskt roliga att träffa på under vattnet. Hur då roliga? De kan vara antingen väldigt skygga eller väldigt nyfikna. Och stöter man på dem som är väldigt nyfikna, så är det som att dyka med hundvalpar. De smyger upp på en och så drar de en i fenorna. Och är de lite extra nyfikna, så kommer de fram och möter en framifrån också. Den är ute väldigt kort tid och du lyckades få tungan när den var ute. Det finns ju såna här små tricks som man kan hålla på med. Och ett sånt tricks är ju att om man ligger riktigt nära en snok, så samtidigt som man håller i kameran, så kan man göra en liten pust med munnen. Så man... Och då så reagerar ofta snokar på det genom att de spelar med tungan. Och då får du tungan. Och då så klick, och då sätter de. Fatima, du har ju en fantastisk bild på lodjur i utställningen. Och man undrar förstås, hur tog du den? Jag tog den med en kamerafälla faktiskt. Och om jag ska beskriva vad en kamerafälla är, så är det i sin enklaste form systemkamera med en sensor. Ja. Och den här sensorn, den triggar när ett djur kommer förbi sensorn. Man kan då ta en bild utan att själv vara på plats. Vad skulle du säga, är lodjuret idag en vinnare eller en förlorare? Alltså, historiskt sett så skulle jag säga att en vinnare. Det var ju, lodjuret var ju nästan utrotat på 20-talet. Så man fick fridlysa det, var 1928 tror jag. Och sen har ju stammen återhämtat sig. Är det farligt att gå i skogen där det finns björnar? Då kan man säga att det är det inte. Statistiskt sett så är det absolut inte farligt. Speciellt inte om man inte har bössa med sig, utan en svampkorg eller en bärkorg. För att björn, när man går i skogen där och småpratar eller visslar och plockar bär och svamp, det märker ju björnen. Den får ju vittring på en väldigt, väldigt snabbt. Och det har man konstaterat med sändarförsedda björnar, som man har testat att gå närmare dem. På 300, kanske 400 meters håll, så blir björnen varse att det kommer någon. Och kommer man... Försöker man gå närmare då, medvetet eller omedvetet, så går björnen undan eller lägger sig ner och trycker någonstans.